Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Hej. Hej. Idag så tänkte vi köra en sån här typ gissa frågor om barnet. Som vi sen kommer göra en video när han väl har kommit för att följa upp. Och se vem som hade mest rätt. Yes. Vem som visste mest redan från början. 10 frågor. Vi kommer få gissa på dem. Mm. Vad får vinnaren då? Frukost på sängen. Bättre kan du. Massage i en halvtimme. I en halvtimme? Ja. Tänk om du vinner. Okej, massage i en halvtimme. Om det är så att ni vill gissa på frågorna så kan ni kommentera. Så... Ni kan tyvärr inte vinna massagen, men det är kul om ni vinner. Yes, vem kommer vara mest rädd / nervös när det är dags för förlossning? Jag tror att det kommer vara du. Tror du? Ja. Jag tror att det kommer vara du. Varför? För att du kommer få panik, tror jag. För det? Jag tror att du kommer få panik för att du kommer vilja fixa allt. Du vet, såhär, se till så att allt är med. Be mig gå och sätta mig typ i bilen och bara så, jag fixar allt, och så kommer du springa runt. Fast det är just det som är grejen. Du kommer inte tillåta det. Du kommer aldrig acceptera att du, alltså att jag ser åt att sätta i bilen. Sätter dig i bilen. Du kommer aldrig tillåta mig ha kontroll över att allting är nedpackat. Jo, men om jag kollar BB-väskan några gånger innan. Så här i förberedande syfte. Och så bara jag vet att du tar med den, så vet jag ju att allt är med. Ja. Du kommer vara rädd över att jag glömmer den typ. Jag tror att du kommer ha mest panik. För att du vill ha kontroll över saker och ting. Mm, jag är lite kontrollfreak. Ja. Det är jag. Alltså jag tror att du kommer kunna vara ganska lugn när vi ska åka kanske. Mm. Men jag tror att du kommer känna inombords att du är nervös. Medan jag kanske bara, okej. Okay. Är så här förberedd på det, för att det är liksom... Jag tror fortfarande att du kommer ha mer panik. Ja, vi får se. Ja, vi tror varandra. Split decision. När kommer han att födas? Han är ju beräknad den 21 december. Jag tror att vi kommer gå över tiden. Ja, jag tror också det. Och jag är lite så här inställd på att det typ kan bli januari. Alltså att det kan gå över tiden så långt att det blir igångsättning. Jag typ hoppas det för hans skull. För hans skull hoppas jag det. Men ja, jag tror att vi kommer gå över tiden. Om vi skulle gissa på datum då? Jag skulle säga tidigt januari. Typ 3 januari skulle jag säga. Jag skulle säga typ 28 december. Tror du? På min stora systers födelsedag. Tänk om du blir på Melkers födelsedag. Ja, min syster som förlorar den 2 januari. Stackarna, de får inte vara sin dag. Dela födelsedag. Hur lång kommer förlossningen att vara? Ska vi, alltså från att man får första verken liksom. Vi räknar eller från att man är på sjukhuset. Vi sätter oss i bilen till att barnet kommer. Alltså jag har ju hört om ofta att när man är förstföderska att det tar väldigt lång tid. Mm. Det kan ju såklart gå fort också, men att det är vanligt att det tar lång tid. Mm. Så jag gissar på från att vi sätter oss i bilen och åker in. Förutsatt att vi får stanna när vi kommer in. För ibland, man kan ju... Alltså inga så undantag att vi måste åka tillbaka, utan... Nej. Förutsatt att vi får plats direkt och att liksom de... Vi får stanna. Ja. 12 timmar, tror jag typ. 12-13 timmar. Och jag tror att vi har varit hemma många timmar innan liksom. Jag gissar på 15 timmar. 15 timmar, från att vi sätter oss i bilen. Ja. Mm. Rolig fråga. Kommer Amira svimma? Kommer jag att svimma? Jag tror inte att du kommer svimma. Mm. Men jag tror att du kan börja må dåligt. För du är väldigt omhändertagande och vill liksom så här hjälpa alla om du kan. Och så här. Och jag tror att du kommer vara så upptagen med att försöka vara alla till lag. Så att du kanske glömmer bort att äta. Mm. Glömmer bort att dricka. Och så är du nervös och du vet så här, allt på samma gång. Så jag tror att du kommer kunna börja må dåligt. Men jag tror inte att du kommer svimma. Det tror inte jag heller. Nej. Femte frågan då. Hur mycket tror han väger när han kommer? Jag tror att han kommer vara en tjockis. Jag tror också det. Alltså jag vägde ganska precis över 4 kilo när jag föddes. Så jag var ju ganska stor. Det var jag också. Alltså jag fick ju ett smeknamn som bebis. Och det var ju ut efter min storlek. Nej. Jag säger mellan 3000 till 3,5 tror jag. Alltså jag tror inte han är överdrivet tjock. Och då säger jag mellan 3500 till 4000. Wow, tror du? Ja. Men du gissar på det värsta. Medelvikten tror jag ligger på typ 3,6 eller 3,7 nu. Om man väger mellan 3 och 3,5 då är han ganska liten. Är det så? Tycker jag. Han kanske är tjockare än så. Nej, jag står fast vid att jag tror att han är mellan 3 och 3,5. Okay. Hur lång tror du att han är då? 51 centimeter tror jag. Jag är 1,88 nu. Och det anses ju vara lite längre än medel...
medellängden. Jag har inte alltid varit längre än medellängden. Jag har varit ganska liten. Så jag tror att han ligger ganska medel i längden. Jag gissar 52. Vem byter första blöjan? Tror att det är du. Jag tror också att det är jag. Jag tror att du kommer vara knockad. Ja. Ja, måste öva. Va? Måste öva. Du måste öva. Ja. Ja, jag har bytt några blöjor i mitt liv. Du får köpa en nalle. För att byta och blöja. Öva på. Ja. Får jag dra blöjskola hemma. Vem tror du att han kommer likna mest då? Jag har hört att barn när de föds oftast är mest lik pappan. Eller man kan hitta flest likheter till pappan. Jag är lite kluven i den frågan. Vi båda har ju ganska starka attribut skulle jag säga. Alltså det är inte så att jag är jätteljust hår och du är jättemörkt och sådär. Nej, det är inte jättestora kontraster på så sätt. Det enda vi kommer kunna skilja på är typ håret. Ja, om det är lockigt eller inte. Det leder oss in på nästa fråga. Hårfärg? Svart. Ja, jag tror att han kommer ha mörkt hår, för du har mörkt hår. Och jag föddes med en hel frisyr som var kolsvart. Hon föddes med hockeyfrilla. Tror du att han har mycket eller lite hår? Mycket. Du tror det? Har du haft mycket halsbränna? Jag tror att han är en liten, inte flintis, men alltså... Att han har lite hår. Vilken ögonfärg tror du att han har? Du har typ brungröna, typ. Och du har väldigt mörka bruna. Ja, väldigt mörka. Ögonfärgen har jag läst. Den bestäms inte förrän typ... Är det ett halvår eller 8 månader eller något efter att de har fötts? Vilken ögonfärg tror du han har när han föds? Då säger jag mörkblå. Jättemörkblå. Jag tror att han är jättemörka, alltså mörkbruna när han föds. Återstår att se. Yes. Var det sista frågan? Det var sista frågan. Just det, får inte glömma att säga att vi nu är i vecka 29. Idag är det, vad är det, 28 plus 2. Stämmer. Vore kul att veta vad ni tror. Ja. Ut efter hur vi ser ut och vad vi har sagt att vi var, hur vi såg ut när vi föddes. Sen också om det är så att ni har några idéer på vad vi ska prata om, spela in, om det är någonting ni undrar eller vad som helst, så är det också bara att kommentera. Yes, men det var allt för idag från oss. Tack och hejdå. Tack och hejdå.